الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأصلي وأسلم على أشرف خلق الله سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. All love, praise och tacksamhet till kommer Allah subhanahu wa ta'ala. Vi tackar honom, ber honom om förlåtelse och ber honom om hjälp. Jag vittnar att det inte finns någon gudom värd dyrkan utom Allah subhanahu wa ta'ala. Och jag vittnar att profeten Muhammad sallallahu alaihi wa alaihi wa sallam har överlämnat budskapet till oss i sitt klara vita sken. Den enda individ som vilseleder från den är den som är vilseledd. Medan den som Allah subhanahu wa ta'ala väljer att vägleda kan absolut ingen vilseleda. Vi ber Allah subhanahu wa ta'ala att vägleda oss till det rätta, hålla oss på den raka vägen och vara till hjälp till oss för att vara bättre och godare muslimer. Mina dyrbara syskon, jag är här med Allah subhanahu wa ta'alas vilja och med Allah subhanahu wa ta'alas tillåtelse för att erbjuda inte bara mig själv och inte bara mina syskon i islam, men däremot mina syskon allmänt i Sverige om ett avtal. Ett avtal mellan oss som muslimer, som troende och Allah subhanahu wa ta'ala. Ett avtal som kan verkligen vara till nytta för oss i detta liv och i det nästkommande liv hos Allah subhanahu wa ta'ala. Det här avtalet är bland den bästa da'wa. Då Allah subhanahu wa ta'ala lät oss förflyttas från våra länder. Vi har flytt våra länder. Från Somalia, från Eritrea, från Egypten, från Tunisien, ifrån Marokko, från Libyen, från Palestina, från Libanon, ifrån Yemen, ifrån alla muslimska länder. Turkiet, Bosnien, Albanien, Jugoslavien, Uzbekistan, alla de länderna, Kurdistan, Irak, utan att jag behöver någon ska säga att jag har glömt något land. Alla syskon i islam är mina dyrbara respekterade syskon. Så om inte jag har nämnt något land så det är bara glömska för mig själv. Vi har flytt och lämnat våra länder. Vi har lämnat allt vi äger för att rädda oss själva. Vi har lämnat allt för att rädda oss själva, speciellt våra föräldrar. Om du talar med din mamma, om du talar med din pappa, så kommer de att säga: mamma eller pappa, vi har flytt, vi har lämnat allt för din skull. För att rädda dig från kriget, för att rädda dig från missiler, för att rädda dig från hunger, för att rädda dig för att inte dö i svält. Vi har kommit till de här länderna, det enda som vi har med oss, det enda som vi har med oss, det är vår religion, det är aqida på Allah subhanahu wa ta'ala. Det är tron på Allah subhanahu wa ta'ala. Det är tawhid. Och det är därför Allah subhanahu wa ta'ala har skapat oss. Allah subhanahu wa ta'ala säger i Adh-Dhariyat 56: jag har inte skapat det osynliga väsen, människan. Alltså det osynliga väsen, det är jinn och människan, för en annan anledning att de ska dyrka mig. Så, vi är skapta för att dyrka Allah subhanahu wa ta'ala. Och dyrkan till Allah subhanahu wa ta'ala slutar inte genom att vi fastar en gång om året, en månad om året. Vi ber fem gånger om vi har möjlighet, vi kommer till moskén. Och så betalar vi almosa om vi har pengar. Och gör vi hajj om vi har pengar. Det är inte det som är dyrkan till Allah subhanahu wa ta'ala. När profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, han säger bunni al-islamu ala khams. Islam bygger på fem pelare. Det är de sakerna som jag nämnde, det är de vad islam bygger på. Islam är precis som det här huset. I det här huset så har vi pelare här i mitten. Utan de här pelarna existerar inte huset. Och de här bönen, sadaqa eller zakat, hajj och salat och trosbekännelsen, det är de som håller byggnaden. Men byggnaden är mer än så. Islam är mycket mer än så. Det är att kalla till Allah subhanahu wa ta'ala. Att verkligen hjälpa människorna att bli vägledda till Allah subhanahu wa ta'ala. När vi säger 17 gånger om dagen ihdina sirat al-mustaqim, vägled oss den raka vägen. Det betyder att vi måste jobba, vi måste handla, vi måste verkligen gå den raka vägen för att Allah ska vägleda oss. För att Allah ändrar inte vårt tillstånd. Vi kan inte bli bättre. Vi kan inte bli bättre om inte vi ändrar oss själva. Vi kan inte bli min mamma. Om jag nämner min egen mamma som ett exempel. Hon hade aldrig lyckats och kommit hit till Sverige om inte hon har gått och gjort ett pass. Och köpt en biljett och gett sig ut
Så vi måste verkligen agera. Det är därför, mina syskon, vi måste förstå, vad är meningen att du och jag har kommit till Sverige? Ifrån Jugoslavien, från Afrika, ifrån arabiska halvön, ifrån Asien, från hela världen har vi kommit till Sverige. Varför? Vad är meningen? Vad är tanken? Är det för att vi ska äta och dricka? Allah subhanahu wa ta'ala, han är Ar-Razzaq. Hans namn är Ar-Razzaq, försörjaren. Han kan försörja oss oavsett vad vi är. Men han har tagit oss hit till ett land som Sverige för att göra någonting för hans religion. Om våra föräldrar, våra farfäder har gjort saker och ting i våra länder, vilket de hade fått, nu har vi möjligheten att göra någonting för oss själva. Då profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, han säger, då Adams ärklingar dör, så avslutar deras handlingar. Yani med andra ord, på enkel svenska, när du dör, så du kan inte få mera hasanat. Vill du ha mera hasanat, så har du tre olika vägar. Tre olika sätt att få hasanat efter din död. En löpande almosa, sadaqa jariya. En sadaqa som du lämnar efter dig. Du öppnar till exempel så kallat sabil, ett ställe där folk kan hämta vatten och dricka. En moské, en muslims dagis för föräldralösa till exempel. Muslimsk skola för föräldralösa som genererar och som existerar kvar. Det är sadaqa. I en moské för Allah subhanahu wa ta'ala. Kunskap som du lämnar efter dig. Eller ett rättfärdigt barn som gör dua till Allah subhanahu wa ta'ala för dig. Det är de enda sättet. Så mina dyrbara syskon, jag är här för att vi ska hjälpa varandra för att implementera en sadaqa jariya. Det här sadaqa, inshallah, det kommer vara i ett hem för Allah subhanahu wa ta'ala. Ett hem, när vi bygger ett hem för Allah subhanahu wa ta'ala, vilket är moské, profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, han säger, buyutullahi fil ardi, al-masajid. Allahs hem, buyutklotet är masjid, masajid, i plural. Så moskéerna är Allahs hem på jordklotet. Vad är det vi ska göra? Vi ska se till att bygga dem. Vi ska se till att implementera dem. Och bygga, då menar inte vi bara bygga själva väggarna. Skapa en fysisk moské. Nej, vi ska bygga den fysiska moskén. Och sen så ska vi bygga den fysiska människan också. Som implementerar och följer det här religionen för Allah subhanahu wa ta'ala. Och kallar för Allah subhanahu wa ta'ala. För att visa människorna vad som är rätt och vad som är fel. Allah subhanahu wa ta'ala säger i Koranen, vilket vi allihopa, alla muslimer, är stolta över. Vi är den bästa samfundet. Vi är den bästa nationen. Vi är den bästa. Vadå? Allah säger detta i Koranen. Allah subhanahu wa ta'ala säger detta i Koranen. Ja, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas. Men Allah lägger ett villkor. Implementera det villkoret för att vara bland de bästa människorna. Ukhrijat linnas. För det första, lägg märke till ordet ukhrijat linnas på arabiska. Ni var det bästa samfundet som har tvingats ut för människorna. Så det är inte vi själva frivilligt. Allah har givit oss det här ansvaret. Och vad är det de gör? Ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Innan en koranvers. Kalla till Allah subhanahu wa ta'alas religion. När vi gör det, då är vi det bästa samfundet. Om inte vi gör det, det finns ingen skillnad mellan oss och vilken annan människa som helst. Så mina dyrbara syskon, vi är här inshallah för att erbjuda. Styrelsen har tagit mig och de har träffat mig på ett annat ställe. De har tagit hit mig för att jag ska presentera det här ämnet. Inshallah, de är ute efter att köpa en hel stor byggnad för som moské. För Allah subhanahu wa ta'ala. Och inte för någon individ, nej, för muslimerna. Det kommer vara inshallah waqf för alla muslimer. Så alla muslimer är ägare och ansvariga för det här byggnaden. Vad är det för byggnad? Moské. För vem? För Allah subhanahu wa ta'ala. När de väl inshallah sätter igång, ha klart för att Allah subhanahu wa ta'ala kommer hjälpa dem. Jag har varit i Sverige och existerat i den här branschen, da'wa-branschen, i många år. Och alhamdulillah, jag har inte sett. Wallahi, jag stod här på ett ställe där man måste respektera sin svordom. Jag har aldrig sett någon förening eller någonstans där de har bestämt sig att bygga eller implementera en moské utan att den har blivit. Det är en sanning. Och vem är det som hjälper? Allah subhanahu wa ta'ala. Hur? Genom oss. Allah vill se vad vi gör.
Allah vill se vad vi kommer kämpa för. Allah vill se vad är det vi kommer göra. Allah vill se vem är det som kämpar mer. Allah vill se vem är det som lägger mera. Vem är det som spenderar sina pengar. Vem är det som vill ha upp till 700 gånger hos honom. Subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala vill se. Så som han har sett Abu Talha. Så som han har sett Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu arda. Abu Bakr al-Siddiq. Abu Yahya. Alla de som har offrat Uthman ibn Affan, som har offrat sina pengar för Allah subhanahu wa ta'ala, han vill se också. Och han vill visa oss att inte bara de människorna som kan, även vi som finns 1450 år efter dem, kan existera och spendera för våra pengar för Allah subhanahu wa ta'alas skull. För att profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, han säger, den som bygger en moské för Allah subhanahu wa ta'ala skull, även om den är lika stor, ska mifhas i qatar. Fågelbo. Har du sett ett fågelbo så litet? Så om du bygger en moské för Allah subhanahu wa ta'ala och bygger en moské, betyder det inte att du gör det själv. Du tillsammans med 100 andra ser till att bygga den. Så om du är ansvarig för så här litet, yta, Allah kommer bygga ett hem för dig i paradiset. Ett hem för dig som väntar på dig i paradiset i det nästkommande hos Allah subhanahu wa ta'ala. Moskén har en stor betydelse i islam. En stor betydelse av moskén. Profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, han visade oss det första han gjorde. När han kom till Medina, han byggde moskén. Profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, han sa den här hadisen som jag nämnde. Man dör och ens handlingar stoppas utom genom tre sätt. Löpande almosa, rättfärdig barn som gör dua för Allah, till Allah subhanahu wa ta'ala för en, och kunskap som är till nytta. En annan hadis enligt Imam Ahmad, och den är autentisk på grund av Al-Bukhari, alltså den finns i Al-Adab Al-Mufrad till och med. Profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, han säger sab'atun, sju typer av personer kommer skuggas under Allahs skugga på domedagen. De sju typerna av personerna, om vi tittar på dem, vad har de fått sin utbildning? Vad har de existerat? Vad har de vistats? Vad har de lärt sig? I moskén, subhanallah. Så att den dagen du har flytt från ditt hemland, du har tagit med dig dina barn och du är rädd. Du var rädd att de skulle dödas i krig eller dös av hunger. Och nu har vi kommit till Sverige, då måste vi vara rädda att de ska förlora sin religion så att inte de hamnar i helvete. Wal'iyadhu billahi i nästkommande. Så har du börjat ett uppdrag i ditt hemland, fortsätt med det och rädda dina barn så att de kan lära sig det som är till nytta för dem. Det som är till nytta för dem i detta liv och i det nästkommande liv. Moskén, inshallah, kommer inte vara långt härifrån. Det består av två våningar, jättestort inshallah. Priset för den 6, någonting miljoner, så det är inga pengar inshallah. Varje familj kan säkert betala en 500 spänn i månaden för Allah subhanahu wa ta'ala. Inte för någon överhuvudtaget. Din relation med Allah. Du betalar en krona. Allah ger dig upp till 700 gånger. Upp till 700 gånger. Och den som snålar, säger Allah subhanahu wa ta'ala. Den som snålar i surah Muhammad. Sallallahu alaihi nabina Muhammad. Vad är det Allah subhanahu wa ta'ala säger? وَمَنْ يَبْخَلْ فَإِنَّمَا يَبْخَلُ عَنْ نَفْسِهِ. Den som snålar, snålar enbart över sig själv. Snålar enbart över sig själv. Allah subhanahu wa ta'ala i surah Tauba, han beskriver också dem som snålar och sparar in sina pengar och gömmer dem. Allah subhanahu wa ta'ala tar fram dem och värmer dem så att han kan bränna deras pannor och ryggar och axlar med dem. Läs om du vill vad Allah subhanahu wa ta'ala säger i surah Tauba. Allah subhanahu wa ta'ala säger هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون. Här är vad ni har sparat er själva. Så tanken med den är som Uthman. Han har spenderat så mycket pengar så att profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa ما ضر عثمان ما فعل بعد اليوم. Ingenting är till skada för Uthman efter vad han har gjort idag. Abu Talha, när han har offrat alla sina pengar som han har gömt i Mekka, vad är det profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam i Medina sa när Abu Talha kom från långt avstånd? Profeten sallallahu alaihi wasallam, han fick wahi Jibril. Han säger till honom, det är Abu Talha som kommer. Och han har gjort följande. Innan han har ens sett Abu Talha, vad sa profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Rabih al-bay'u Aba Yahya. Du har gått i vinst, Aba Yahya. Varför? Han har offrat sina pengar för att befria sig religion. Så mina dyrbara syskon,
Det här projektet är precis i början. Det här är den första dagen. Inshallah, om man har ren nia, om man vill göra någonting för Allah subhanahu wa ta'ala, om man vill hjälpa sina syskon, dra in familjer, samtala med människor, ta på sig ett ansvar. Jag betalar 500 kronor i månaden, 300 kronor i månaden. Det här är för Allah subhanahu wa ta'alas skull. Du förväntar inte dig någon som ska säga tack till dig. Det är Allah subhanahu wa ta'ala som tackar dig. Det är ingen som ska tacka dig och människorna. Det är Allah subhanahu wa ta'ala som tackar dig för att du bygger ett hem för Allah subhanahu wa ta'ala. Ett hem där la ilaha illallah kommer att implementeras. Ett hem där adhan kommer att existera 5 gånger om dagen. Ett hem där muslimerna kommer att lära sig Koranen. Ett hem där muslimerna kan existera. Ett hem som kan stå till stöd för muslimerna. Ett hem som kan omfamna människorna. Det är det som är tanken. Det är det som är meningen med moskéerna för Allah subhanahu wa ta'alas skull. Så om du kan hjälpa till så är det mycket bra. Om man har verkliga ekonomiska problem och inte kan hjälpa till ekonomiskt, så kan man också hjälpa till genom att förmedla det till någon annan. Dela med sig, informera andra, gå och snacka med människor subhanallah och säga till dem, de ska göra detta, det är för Allahs skull. Och styrelsen, de kommer inte att sitta stilla. Inshallah, de kommer gå runt i moskéerna i Sverige. Och jag kommer inshallah hjälpa dem så gott som jag kan för att det här saken ska existera. Alhamdulillah, det finns moskéer i Malmö, det finns moskéer i Göteborg, det finns moskéer i Stockholm, det finns moskéer snart överallt i Sverige. Och det var profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Han sa sannoliken, och jag avslutar med det, sannoliken har Allah subhanahu wa ta'ala samlat hela jordklotet i ett hörn för mig. Inna Allah zawa li al-ard fa ra'aytu mashriqaha wa maghribaha. Allah har samlat hela jordklotet är ett hörn för mig. Så jag har sett dess öst och väst. Och Allah subhanahu wa ta'ala har lovat mig att den här religionen kommer att tillträda vartenda hem. Bi'izzi aziz. Bi'izzi aziz. Det här kommer att tillträda i vartenda hem. Med någon som är den här religionen. Eller någon som förnedras och tvingas in. Så religionen kommer att implementeras. Och den kommer att fortsätta. Och den kommer att existera. Så frågan är, vill du och jag vara en del, få en del av det här äran, betala våra pengar för Allah subhanahu wa ta'ala? Inshallah, vi säger ja, det vill vi vara, för att det här är för Allah subhanahu wa ta'ala. Det är enbart Allah subhanahu wa ta'ala. Man kan betala en sadaqa för sin mamma som har gått bort, en sadaqa för sin son som är sjuk. Profeten Muhammad s.a.w. han säger da'u mardakum bis sadaqat. Och jag vill inte gå händelserna i förväg. Även om man har pengar innestående hemma och man ska betala zakatul mal. Ulema har sagt zakatul mal kan betalas för att bygga moskéerna i Europa. Då man inte har baitul mal, så att säga, avqaf styrer sig här. Så att då kan man betala det för Allah subhanahu wa ta'ala. Så mina syskon, förnya er nya för Allah subhanahu wa ta'ala. Förnya er avsikt. Och börja med detta och ta ansvaret inshallah. Och vi tillsammans kommer hjälpas åt. Profeten Muhammad s.a.w. han säger, tillsammans är vi starka. Det är innebörden av hadisen. Tillsammans är vi starka. Men ensamma är vi svaga. Vi ber Allah subhanahu wa ta'ala att underlätta saken för oss. Vi ber Allah subhanahu wa ta'ala att låta den här saken ske så snabbt som möjligt. Vi ber Allah subhanahu wa ta'ala att underlätta för islam och för muslimerna i de här länderna. Allahumma ahdina fiman hadayt. Allahumma ahdina fiman hadayt. Wa afina fiman afayt. Wa tawallana fiman tawallayt. Allahumma asrif anna sharra ma qadayt. Innaka subhanaka taqdi wa la yuqda alayt. Innahu la ya'izzu man adayt. Wa la yazillu man walayt. تباركت ربنا وتعالي اللهم اهدنا واهد بنا اللهم اهدنا واهد بنا اللهم اجعلنا هداة مهديين اللهم اجعلنا هداة مهديين اللهم اجعلنا هداة مهديين اللهم اهد شباب المسلمين اللهم اهد نساء المسلمين اللهم اهد نساءنا اللهم اهد بناتنا اللهم اهد شبابنا يا ارحم الراحمين اللهم اجعلنا من اهل المساجد اللهم اجعلنا من اهل المساجد اللهم اجعلنا من اهل القران اللهم اجعلنا من اهل القران اللهم اجعلنا من اهل لا اله الا الله اللهم امت على لا إله إلا الله وأحينا عليها يا أرحم الراحمين وابعثنا عليها يا أرحم الراحمين اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون والذكر الله أكبر والله يعلم وأنتم لا تعلمون وأقم الصلاة